vende. Og vende. Akkurat sånn at du går inn i veggen. Du måtte vende inn når du kommer til veggen. Vent. Så ja, bra, Johanna. Det var verkligen taget. Ja. Bra så. Fint där. Ja, det är bara att rida på i det tempot så han ska fram. Han ska lära sig att gå fram. Och sen när han har lärt sig att gå fram, då kan du börja reglera galoppen. Men det finns inte möjlighet att göra det innan du har bjudning och när han bjuder, att han bjuder fram. Så ja. Bra. Vänd, vänd nu, vänd nu. Bra, jättebra. Ja, det är rätt. Ja, det är rätt. Glöm inte din innerskänkel. Långt fram, Johanna, med den. Nacka långt fram med innerskänkel. Och så lyfter du dig lite bak.